Med anledning av en massa frågor som vi har fått på skillnaden på de nya djungelställen eller tropikuniformen, så tänkte vi snabbt bara gå igenom det här på Kråks skjutfält idag. Och om vi tittar på byxorna så är det stora förändringarna här, det är att vi har försett dem med jeansfickor istället för som på den traditionella gamla här med en dragkedja. Det innebär att vi har fått upp benfickan mycket högre på låret här. Så att när ni går ner i en knästående position så får ni inte prylarna som ni har i fickan in i vaden. Benfickorna så har man försett då med säkringsmöjlighet för om ni har kartor eller annat som ska vara med, så kan ni säkra upp de här så ni inte förlorar prylarna. Om man tittar på tyget då, den största skillnaden är att vi har fått 50% ökad genomsläpplighet. Den här känns mycket, mycket, mycket skönare i sån här värme, till skillnad mot den gamla. På skjortan då, där har det hänt en hel del. Vi har försökt ta bort så mycket som möjligt dubbla tyger. För det gör att den här andas då bättre och torkar betydligt mycket snabbare. Så om ni tittar uppe på fickorna här på den gamla modellen, så har man tyg och sen velcro på. Men på de här nya så har vi använt oss bara velcro för att skapa ytterfickan så att säga. Båda modellerna, den gamla och den nya, har ju en kompassficka här i mitten på bröstkorgen med en säkringsmöjlighet och en loop inuti också för att kunna säkra upp din kompass och inte tappa den. Tanken med de här uniformspersilerna, det är ju att skjortan ska ju stoppas ner i byxan när ni är ute, i alla fall om ni skulle verka i djungeln, på det sättet ner. Därför har vi inga fickor på den här nederdelen på de här skjortorna. Ja, ökad genomsläpplighet, torkar mycket snabbare. Det här är perfekt för er som ska ut i riktigt varma miljöer. Tack ska ni ha!